Nisto. Nisto. Varför? Är han bögar ihop eller? Fan, bögar ihop. Alltså Bino, han lär ju bli asarg eftersom det är massa toy som har stuckit. Alltså han vet inte ens vem Bino är. Men... Ja, det är sjukt. Det är sant alltså, du talar så jävligt sanning. Det är helt jävligt. Kan du lyfta upp den här stenplattan? Hände. Skulle du kunna lägga något över? Nej, kukaan lähtö ikkalla kakku. Jag hoppar och sitter den där och följer med. Kom igen. Du kan aldrig göra det där. Du kommer tappa taget. Jag vet. Ja. Men alltså, om jag dör. Så tar jag dina marker och skriver en där. Rest in peace, Sing. Så jag vill göra. Tänkte jag ensam min mamma till dig själv. Gör så du. Du är filmad. Va? Åh shit, det är inte säkert alltså. Ja, men kör då. Jag tänkte verkligen. Han var bara smart. Smart, det är okej. Men kom igen nu. Gå efter. Det är som Vi en håller i vilja den här. borta. Kan vi gå efter den här så här? Ibbe. Kan vi gå efter den här så här? Vad fan? Det var inte det med splittidén. Hoppas att tappa taget. Du ska komma ner sen då, din lilla idiot. Eller hur Erik? Ska jag komma ner sen? Ja, eller hur? Du ska gå en fett lång väg dit då. Det är helt sjukt. Hoppas han ramlar. Fast man vet där. Ah! Det luktar sig bakom för mycket. Smäller i backen. Bara gör värsta rytmen med skallen träffar asfalt. Jabbade slatt. Jabbade slatt. Vet du hur argt Adolin om man kallar det? Där finns det. Till vänster. Neråt. Där. Till neråt. Haha, rakt ner. Rakt ner. Rakt ner din lilla hora. Alltså jag hoppas han kraschar så jävla ordentligt så att han lär sig. Fastna i sladden med foten. Nu då, då måste jag släppa så den. hoppar du så här. Ja, det är bara att gå ner på den där hållet. Jag vågar inte släppa det. Svingar dig i sladden som Tarzan. Yes, som klarar sig. Nu ramlar han. Bygg nacken. Jag älskar det. Vi skulle